Oj. Jaha. Hello. Alltså det här är typ min, alltså jag pallar inte gå runt utan ansikte hela tiden. Det är bara irriterande. Ska jag vill göra mer live grejer, men jag kan inte bara gå runt där i fucking mask. Det ser ut som värsta idioten. Och det är så cringe. Nej, men det är lite konstigt. Och jag tycker det är lite stelt. Det är lite stört. Väx upp liksom. Så jag kommer bara skita i det. Så jag vet att jag inte har lagt upp några videos på kanske hur länge som fucking helst. Jag har inte orkat. Jag har inte haft någon motivation. Och jag har inte velat. Så. Oj, ni kan ju se mitt ansikte. Men. Jag kommer göra det. Jag gör det. Så tja allesammans, det här är jag. Det här är riktiga jag. Alltså. Hur gör man det här? Jag vet inte. Jag kan bara fortsätta alla mig så här. Sådär. Hej allesammans. Jag känner inte sett min mun. Fan, jag glömde det. Fuck it. Hej allesammans. Oj, vad fint. Mitt hår är. Hej. Det här är jag, Alex. Ja, inte direkt så många väntade sig på det här. Alltså, hur många subscribers har jag nu? 30 någonting. Inte mycket. Jag ska börja filmskola nu. Jag vet inte om det kommer bli bra för. Men alltså, nu ska vi fan. Det här är min face reveal video. Och nu, alltså det här var bara ett intro egentligen för vad vi ska göra. Varför är förlåt King Batch. Vi ska reagera på The Walton Files. Okej. Okay. Om ni inte vet vad det är det typ så här, om ni har hört om analog horror så vad jag kan läka. Om ni vad heter det? Har sett analog horror typ som Mandela Catalog Mandela Catalog och vad fan heter den? The Smiles Tapes och typ så här, massa sådana saker. Och den här är en av de stora som så att säga. Och vad heter det? Den har 8,5 miljoner visningar. Den kom ut för 2 år sedan. Jag tror att den är ändå rätt ny. Inte jättegammal. Men ja, det finns rätt många. Fast det är bara typ, jag tror 3 vi vill fokusera på. Ja, men vi fucking börjar. Vänta, fuck, jag har glömt. Var är min kamera? Okej, här är jag. Jag vill inte täcka upp någonting för er. Kommer på. Nej. Bonds Burgers Restaurant 1974. Hi and welcome to the introductory tape to your new job at Bunny Smiles Incorporated. Tack. You have applied to a job in technical support and maintenance. What does this job particularly mean? It means that you, among other employees, are the one who takes care of creating a magical and fun experience for Bunny. Fuck, vad det är likt. Så är det där är ju bara Bonnie och så är det samma golv.
Den, alltså den är ju såklart inspirerad av den. Jag kan ju inte bara ta allting från den och bara säga att den är härmat. Den här är ju en helt annan sak. Men den är inspirerad som allt är. Det här är ju va? Wow. Jag tror inte jag kan ha med det här i videon. Jag tror det här är fucking... Det här är... Jag kommer bli copyright-strikad väl. Ew. These are the showstoppers. Bond, Shaw, Buzu and Banny, a computer animated band made by BSI to entertain children. As a technician, you'll be given the role of a facility caretaker. Bonnie Smiles Incorporated. Hello, my name is Yu and I work as facility caretaker. Okej, okay, så vi jobbar som facility caretaker här. Around this fun and magical journey wheel work on certain tasks, such as cleaning protocols, robot maintenance and repair, and learning how to use BSI technology. But first, here's a message from Jack Walton and Felix Kranken, our beloved founder. Jack Walton and Felix Kranken. Okay. Jag hör att en av dem, Jack Walton, har samma namn som The Walton Files. Och en som heter, vad heter han? Kranken någonting. But first, here's a message from Jack Walton and Felix Kranken. Felix Kranken och Jack Walton. Our beloved founder. Which reads, in BSI, the most important thing to us isn't the money or the rating. The most important thing to us... Vilket läskigt ansikte han har. Han stirrar rakt in i mig, i min själ. Han är lite mer så här bara obekväm. Han bara... Jätte... Nej. ...that you have a wonderful experience while working with us. That being said, with the Bond's Burgers restaurant getting opened in a few weeks, we're looking forward to achieving this dream. Forward? Okay, storage facility K9. Save, restore, secure. The BSI storage facility, also known as K9, is a company project to storage all valuable items from the closed for good Bond's Burgers restaurant. The fuck? Given the situation about the incident inside the 1974 Bond's Burgers location, any type of props, animatronics and arcade machines will be carefully moved, inspected and secured inside a bunker located deep down in the St. Jonas Forest for good. A facility caretaker will take care of securing the facility and keeping it safe and working properly. Så, någonting har hänt år 1974 där allting bara behövde bli nedstängt för att, vadå? Typ barn dog som Five Nights at Freddy's. Jag fattar inte hur typ så här. Nej. Ooh, nice. Den här stolen låter för mycket. Snabbt! Reversa det! You finally start to remember. That old girl. They will be back for you soon. Sophie. Vad sa han? Jag kan inte veta alltså. Sunlight Animation presents Bonnie Smiles Incorporated cartoon. Little Bonds Neighborhood, Brighton 1979. Bonds Super Sleepover. Sarah Evelyn. Little Bonds Neighborhood and a really special one for sure. Little Bond has been waiting all day for his friends to arrive. He is planning to have him sleep over with him. He has everything set up for the perfect movie night with his friends. A gun, en pistol. For this sleepover, he invited Shaw, Boozoo, and Billy. Billy kan fan dra åt helvete. Ew, alltså jag fattar inte hur clowner är en grej. Alltså clowner
Hur kunde man tänka så här, bara, men barn kommer gilla clowner när det är typ hälften av populationens vuxna män och kvinnor. Starka kvinnor och män är rädda för clowner. Det är en fobi. Om det är en fobi, då är det inte en bra sak för barn. Check again in case we don't forget any guests. Bond invited Shah, Bozu and... Jo. Han bjöd in Shah, Bozu och Satan han själv. Det där Oh, that must be them. Now that everyone has arrived, I suppose it's time for the movie night to begin. Vilken film kollar ni på? Ja. Vad står det? Home video. Jo, kolla på Billy, bror. I guess we can say they had a blast of a time. Åh, cool. Såg ni vad det stod på tvn? Det stod Let me out of here. Fan, cool. Once the night drops, they all... Jo, fy fan. Jo, fy fan, vilken tystnad det var. Jag fattar inte hur människor typ bara, om jag hade hört ett ljud och jag såg med tre andra personer, då. Då hade jag väckt upp alla och gått med dem till rummet. Eller vad det nu är. Åh, fuck! Jag vet vad jag måste... Fan, jag har inte gjort det så här. Nu måste jag ha text på. Men väck någon annan och gå med dig. För i såna här... weird noises coming out of the kitchen. Så i köket då. De brukar gömma typ såna texter i, vad heter det, så här undertexter. Det är rätt vanligt, det var väldigt vanligt i Mandela Catalog. Men ja. Alltså jag ska också göra en reagering på, så här reagera på Mandela Catalog. Det finns 4 videos ute, de stora videorna som betyder mest. Men vi kommer kolla på dem efter vi har kollat på, färdigt på The Walden Files. Jag kommer kolla på den här och Relocate och sen den sista. Jag vet inte vad den heter. Men okej, okay, vi fortsätter. Förlåt. Fortsätt kolla bara, det är helt fine. Jag vill se vad det stod. A lighter. Nej. Jag vill se vad det stod. Missing. Jack Walton last seen 1974. Så 1974 blev han borttappad. Eller han försvann då. Det är jättekonstigt.
Okej. Jag fattar inte. Om jag hade sett en missing sign som rörde på sig, jag skulle inte stått här och kolla. Tänd lampan. Varför tänder du en tändare? Fuck? Sophie och den där kaninen. Vad hette den? Bonnie. Bon. Eller så är det fan. Jag var den var någon ny. Vem är Sophie? Fy fan. Ew, han är helt borta i en skog. Han har kört runt i 20 minuter för att hitta den här jävla jobbplatsen. Om du blir borttappad, om du fucking blir typ fast där, det är kört för dig. Om någonting händer dig, då är det kört. Du, det här är vad du ska döda någon om du ska döda någon. Jag hade inte en chans. Även om det här, jag fick bra betalt för det här, så skulle jag inte gjort det. Jag skulle vilja ha typ kanske 10 pers med mig. Till och med mer, kanske så en 20 pers. Då hade jag känt såhär bara, nu är jag säker. Eller det var jag. Anyway, so Chris told me this place hasn't been working since around. Så han är den första personen där. 1978, 1979. Vad är det för år nu? 1975 har den här, okej. Okej, så 1979, 1978. Så det är antingen 1982 eller 1983 vi är i nu. Ja, okej. Åh, du är precis i den jävla fucking... Varför? Varför? Jo, fy fan alltså. Hur kan du vara så här lugn? Jag hade bajsat på mig. Alltså, what the fuck? Ah, okej, så det här är Bonn. Ska du kolla om hur den funkar fortfarande? Om den hade funkat, jag hade sprungit. Jag hade bara, ja, nej. Nej. Om den funkar, då, alltså nej. Alltså nu, ja, men då vet jag att den kan bita av min skalle. Toppen. Ew. Okej, du vet att jag kan fucking döda dig med din... Jag kan strypa dig till rött. Den rör ju sig. Den rör ju på sig.
fuck händer? Ew, den... Ew! Ew! What was that thing? Åh, det där är några ögon. Det känner man igen. Som händer. Okej. Okay. Ew, det där ser ut som jag. What the fuck? Comparison. Ew, fy fan. Det ser ut som en manglad jag. Wow. Det ser ut som en sönderslagen jag. I can't feel anything. He thought I was her. Vem? Hello, my name is Brian Stells and I work as facility caretaker. Well. Fan alltså, du har sett bättre ut alltså. Det där, från det här till det här, alltså det är stor skillnad. Okej. Okay. Oh, wow, jag märkte ju att det där är såhär GTA-texten, ser ni det? Där uppe. Eller? Nah. Jo. Wow. Jättekul. Den var väldigt läskig. Fast alltså jag vill bli mer rädd. Det var inte så läskigt. Åh, vänta, lyssna på min rygg, lyssna här. Och sen. Okej. Okay. Wow, den här videon är 25 minuter lång. Vänta, fuck. En sekund. Nej. Okej, det går bra. Eller vänta, den här är 17 minuter lång. Ska jag typ ta upp det i olika videos? Nah, vi kör bara. Ska jag avsluta videon här? Jag kommer göra det. Ja, jag gör det. Ja, men jag hoppas att du har haft en så bra video. Ja, så jag kommer spela in alla idag. Så jag kommer ha samma kläder på mig, fast det är olika videos. Okej, men här kommer jag avsluta videon. Jag hoppas att du gillat den. Den var väldigt rolig att spela in. Det var väldigt kul. Nu har ni sett mitt ansikte. Skriv om ni tycker att jag är fin. Snälla. Visst är jag fin? Ja, men... Ja, lämna gärna en like och prenumerera om du tyckte om det här. Jag lägger inte upp så ofta, så du får hoppas på att jag lägger upp lite mer. Yes, okej, okay, men vi ses allesammans. Hej då!